kanske vi skapar nu. Vi tar likeness på kvinnor den här gången. Se vad vi får fram. Ta den där käften. Det är så bra att så tar vi upp den där. Där de syns knappt med mig som gör kvinnor. Men inte sådär. Typ så här. Hairstyle. Typ av mun. Så här. Body, body. Den är lång och så lite smalare. Så får den vara röd. Det tycker jag. Jag kallar henne för Miis. Så. Och så tar vi ut en trevlig kvinna. Likeness. Det är så nöjd. Där. Den där får man inte ha. Hår. Det där är inte så bra. Det är lite hår då. Så man vill. Gula ögon.
från din näsa. Sätt att få mig röda. Så lång. Så väldigt svag så här. Nu tänkte jag göra till orange. Det är så matchar hennes hår. Sätter jag tappa en till. Så det här ska vara för era kvinnor, så det var allt för den här videon. Vi ses i nästa video. Hejdå!